Märja moisi, korja kaisi. Märja, märja moisi, korja, korja kaisi. Märja, korja kaisi, kum. Märja, korja kaisi, kum. Märja, korja kaisi, kum. Maja Persson, har du sett min svärson? Pelle Paja Persson, puff, puff! Pelle Paja Persson, puff, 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 puff! Kirja korja kassa, har du sett min farsa? Kille Kalle Karlsson, puff! Kille Kalle Karlsson, puff, puff! Vi har hittat en lägerplats. Larsa letar efter havet. Är det sant att du har med en rök? Ja. Men herregud. Det här vart väl smått och smått bra, vill jag säga. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way hey, up she rises. Way hey, up she rises. Way hey, up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor. Shave his belly with a rusty razor. Shave his belly with a rusty razor early in the morning. Way hey, up she rises. Way hey, up she rises. Way hey, up she rises. Bra. Vad är det vi ska göra nu? Tanken är att vi ska ta och söka på oss lite våtdräkter och leta efter snäckor och musslor, blåmusslor och, ja. Och så. Havsöstrid. Det börjar ju bli lite enformigt med bara fisk, menar jag. Nej, det hade ju varit gott med lite musslor. Citron. Citron, dill. Dill. Lite crème fraîche. Vitlök. Är med! Att du är väldigt skeptisk mot det här, Lars. Jag vågar äta den där nu då? Welcome all you ladies gay who delight in sailors joy. Come listen while I sing. Berätta vad du gör. Jag skäggar av blåmusslorna, eller blåskällen som man säger i detta magra land. Mm. There's no one can get rid of it so soon. And the first thing Jack requires.
Vi tror att han håller på att återuppstå. Det rycker här i näsborrarna och i vingarna. Ja, det. Hallå. Hörru pojk, vad blev det till frukost idag då? Nej du, det var ett stekt torsk med dill, citron, salt och stekt i brigott. Mozzarella. Det var väl, det här är nog den godaste frukost vi någon gång har fått ute, du, jag tror. Ja, jag tror det. Men du är då! In med den! Twas a cutlass went for an ounce of lead, or a yawning hole in a battered head, and the skipper's gut was yawning red. And there they lay, I darn my eyes, all lookouts clapped on paradise, all souls bound just contrariwise. Yo ho ho and a bottle of rum. 15 men of them good. Du, jag såg att du höll på att kämpa med den sista fisken. Ja, den där var... Den var på gränsen till skummet. Ja, ja, jag såg att du, ögonen var fyllda av skräck. Det är nog visst att sticka in handen i jälarna på honom. Chest of Spanish gold with a ton of plate in the middle hole, and cabins riot with stuff untold as they lay there that had took the plum with a sightless glare and their lips struck dumb. Well, we shared all by the rule of thumb. Yo ho ho and a bottle of rum. 50. Farväl lilla fisk. Han såg ut att vara lite förkyld. Ja. Han såg inte ut att ha det så bra. Nej, han var lite. Ja, jag tror det. Yo ho ho and a bottle of rum. Drink and the devil be done for the rest. Yo ho ho and a bottle of rum. Friska vågor, Larsa. Ja, det är det. Oj, oj. Det var det stora vågor. Ja. Är du nöjd? Ja, jag är nöjd med turen. Ja. Tror du vi tar oss in, eller? Ja, det tror jag. Ja.